Då tänkte jag prata lite grann om absolutbelopp. Och absolutbelopp skrivs på det här sättet. Man skriver en rak linje så här. Sedan skriver man någonting och så skriver man en rak linje så där. Och vad är då absolutbelopp? Jo, med hjälp av absolutbelopp så kan vi omvandla negativa tal till motsvarande positiva tal. Så om jag gör några exempel här då. Om jag har till exempel talet minus 13 och så sen sätter jag det inom absolutbelopp då, så får jag talet 13. Så det här är lika med talet 13. Och tar jag talet minus 5 så blir det då talet 5. Så det negativa talet omvandlas till ett positivt tal. Men vad händer då om jag har ett positivt tal som jag tar absolutbeloppet på? Och det vi ska tänka på här då är att absolutbeloppen gör ingenting annat än att omvandla negativa tal till motsvarande positiva tal. Så har jag ett positivt tal och sätter det inom absolutbelopp så får jag alltså det positiva talet 7. Så ingenting händer här. Och vi kan alltså då definiera, så vi kan också definiera absolutbeloppet av ett tal. Och vi skriver ett reellt tal. Som talets avstånd till origo. Och om vi tänker lite grann på de här exemplen som jag började med. Minus 13, om jag tänker en tallinje. Sådär. Jag har en nolla här och här någonstans så har jag talet minus 13. Så är avståndet från minus 13 till 0, det här avståndet, det är 13. Så därför så kan vi skriva på det här sättet som att absolutbeloppet av ett reellt tal, det är detsamma som talets avstånd till origo. Och vi kan också lösa ekvationer som innehåller absolutbelopp. Och jag tänkte visa ett exempel på det. Lös ekvationen. Och så tar vi absolutbeloppet av x subtraherat med 5 lika med 6. Så den här ekvationen svarar alltså på när x minus 5, absolutbeloppet på det är lika med 6. Och det här betyder egentligen då att man tittar på vilka punkter som har avståndet 6 till punkten 5. Så om jag ritar en tallinje på det här sättet och sätter ut den här femman här. Femman. Så någonstans här så har jag ett tal x. Så när avståndet från femman till x:et här, det är lika med 6. Eller så har jag något värde här och avstånd som vi kallar för x här. Och när vi tittar på det där avståndet så är det också x. Eftersom de här två x:en inte är lika så kan vi kalla det där för det första x-värdet och det där för det andra x-värdet då. Så för att lösa den här ekvationen så måste man dela in den här lösningen i två stycken delar. Det ena alternativet det är ju när det här som jag tar absolutbeloppet på är ett positivt tal. Så det första är då x minus 5 är lika med 6. Sådär. Och det andra alternativet som vi har det är ju att det här är ett negativt tal. Så att det där är minus 6 och när jag tar absolutbeloppet på det så blir det motsvarande positiva tal. Så vi får att x minus 5 är lika med minus 6. Så vi måste dela på det här i två stycken fall och så lösa dem var för sig. Och sen får vi två stycken x-värden som svar och det är de här båda då. Så om vi tittar vad som händer här då, det är ju att jag adderar 6 på båda sidor. Så får jag att x är lika med 11 här.
Och här, om jag adderar 5 på båda sidor, så får jag att x är lika med minus 1 där. Så det där är mina två lösningar. Och eftersom vi har x1 där, så är det där min första lösning. Och x2 där, så är det där min andra lösning. Så svar. X1 är lika med minus 1 och x2 är lika med 11. Så att jag får två stycken lösningar från det här. Och eftersom absolutbelopp kan användas för att räkna ut avståndet till origo, så kan man också skriva ett intervall med absolutbelopp. Så intervall kan skrivas med absolutbelopp. Sådär. Och då tänkte jag visa ett exempel på det då. Vi ska ta och göra det. Exempel här då. Beskriv intervallet från 6 till 14 med hjälp av absolutbelopp så där. Och då tänker jag att jag ritar bara snabbt en tallinje. Den här tallinjen behöver man inte skriva ut, men jag gör det ändå. Och så sen så sätter jag startpunkten här 6 och så sätter jag slutpunkten här 14. Så jag är intresserad av det här området som ligger mellan 6, ett tal som är större än 6, men ett tal som är mindre än 14 naturligtvis. Så där ska det stå en 4 och inte 17. Så mellan 6 och 14 här. Och det jag behöver veta här då, om vi tittar på när vi löste ekvationen, så hade jag en mittpunkt och så sen fick jag ett avstånd där och ett avstånd där. Och det här avståndet från mittpunkten till ändpunkterna, det var ju det som jag hade likheten här. Och sen hade jag ett x minus den här mittpunkten. Så jag försöker göra på samma sätt. Jag försöker hitta, vad är mitten här mellan 6 och 14? Så steg 1 då, beräkna talet som finns mitt mellan 6 och 14, alltså mittpunkten, mitten av intervallet. Sådär. Och för att räkna det mittersta värdet mellan två stycken värden, så tar jag och adderar de här båda värdena. Så jag skriver 6 adderat med 14 och sen dividerar jag det med 2. 6 adderat med 14, det är 20. Och 20 delat med 2, det är lika med 10. Så den här mittpunkten här då, den blir 10. Och sen så är jag intresserad av att veta avståndet. Nu ska vi sådär. Avståndet mellan 6 och 10. Eller avståndet mellan 10 och 14. Sådär, så då tittar jag på avstånd 2 här. Avståndet till en ändpunkt. Så, och då kan jag titta på avståndet mellan 10 och 14. Jag tar 14 minus 10, det är lika med 4. Så då ser jag att det här avståndet här är 4. Och skulle jag gjort motsvarande sak här, så skulle jag fått det här avståndet också till 4. Så att då vet jag var mittpunkten är och jag vet avståndet här då från mittpunkten till en ändpunkt. Så då kan jag teckna det här intervallet. Så intervallet kan skrivas
Och då skriver jag ett absolut belopp här och så börjar jag med ett x-värde. Och sen tar jag bort mittpunkten, jag subtraherar mittpunkten och så skriver jag så där. Så det där är alltså mitten. Så. Och sen så skriver jag ett sånt här. Det ska vara mindre än. Alltså avståndet från mittpunkten till någon punkt här som vi kallar för x. Ska vara mindre än avståndet från mittpunkten till ändpunkten. Så det ska vara mindre än avståndet som är 4. Så det ska vara mindre än 4. Så det där är alltså avstånd från mitten till ändpunkt. Så. Så där har jag mitt intervall då. Så om jag sätter in ett x-värde och jag sätter till exempel in talet 12 och 12 ligger ju in mellan 6 och 14, då får jag 12 minus 10 och det är 2. Absolutbeloppet är 2 och det är mindre än 4. Men sätter jag in till exempel en punkt här borta, till exempel 3, det ligger ju utanför intervallet från 6 till 14. Så sätter jag in en 3 här så får jag 3 minus 10, det är minus 7. Absolutbeloppet av minus 7, det är plus 7. Men plus 7, det är ju större än 14, alltså ligger det inte i intervallet. Och jag tänkte avsluta sen då med några beräkningar. Vi gör ett till exempel här. Och beräkna. Och så gör jag en A-uppgift här. Så. Och så tar jag absolutbeloppet på minus 4. Adderat med absolutbeloppet på minus 5. Multiplicerat med absolutbeloppet på minus 4. Sådär. Och vad blir då det här? Vi börjar med absolutbeloppet här. Absolutbeloppet på minus 4, det är 4. 4. Sen har jag det där plustecknet. Och sen här har jag absolutbeloppet på minus 5 multiplicerat med absolutbeloppet på minus 4. Så jag ska räkna en multiplikation här. Så den ska ju räkna före additionen. Men innan jag räknar multiplikationen så måste jag titta på absolutbeloppen. Och minus 5 då. Absolutbeloppet på det är en femma. Multiplicerat med absolutbeloppet på minus 4, det är plus 4. Så här får jag då 4 adderat med 5 gånger 4, det är 20. Så det här då, 4 plus 20, det här är lika med 24. Sådär. Och sen då B-uppgiften, då kan vi göra likadant här, men då gör vi en sån här uppgift. Absolutbeloppet på minus 12 dividerat med absolutbeloppet på, eller förlåt, minus 3. Sådär. Så absolutbeloppet på minus 12 dividerat med 3. Och här kan man ju då tänkas att man tänker då, okej, minus 12 delat med minus 3. Det är två stycken negativa tal. Kvoten på det här blir ett positivt tal. Men vi måste titta på absolutbeloppet först. Så det vi måste göra här är att ta absolutbeloppet av minus 12 som är 12. Och sen ska vi dividera det med minus 3. Och då får jag ett positivt tal delat med ett negativt tal. Så det här blir negativt och det blir minus 4 då.